Vad är det som snabbt gör rent från golv till tak? Svaret är förstås Fenom Snabbrent. Det flytande rengöringsmedlet med ammoniak. En kapsyl till varje liter vatten för tak, ventiler, skåp, dörrar, persienner, golv. Fenom Snabbrent är effektivt och ger hygienisk trygghet. Någon sköljning eller eftertorkning behövs inte. Fenom är bra till bilvård också.